Ja men, tjena Sajsan No. 1, Genry Gamer. Och idag ska jag köra lite Hearthstone. Woohoo! Jag tänkte köra lite Hearthstone bara för att, ja, nu kan jag gilla när jag spelar lite Hearthstone. Och jag tänkte köra lite Ranked. Jag är rank 19 och ja, jag fastnade faktiskt. Jag går upp och ner hela tiden så. Får se nu om jag tar den. Om det blir en snabb match så kör jag en till match. Om det blir en lång match så kör jag en match bara så. Skriv gärna i kommentarerna om ni vill se lite mer Hearthstone med mig. Kanske lite utmana lite YouTubers. Det är kul att se när jag utmanar lite YouTubers. Typ, ja, kompa kanske kan utmana. Jag har mött Tassen utav Skåne en gång. Ja. Tassen utav är jättebra på att spela alltså. Han är grym. Men i alla fall, jag är 19 och jag fick en jävla hög streak sist. Och Guldan. Guldan! Okej. Vi byter nog ut allihopa, ja. Inte så jättebra start. Den här däcken är gjord för att ha typ mycket spelkort och såna här saker. Så, två Firebolt igen. What the fuck? Okej, den här är bra. Den här kommer inte att attackera, men det är det som gör så att det blir bra. Jag bara tvungen. För att om han attackerar med den här, då vet jag det blir, då går den här ur i stealth. Och då kan jag döda den. Okej. Mycket bra. Lägger ut den där. Boom. Har jag den där kombon sen med den. Den är jättebra kombo. Lägger ut den där kommandon här. Bam bam, skjuter två skott på en random. Så, ja. Nej, tråkiga är. Fan också. Fan. Men jag tänker använda den där för att lägga ut den där. Den är bra. Riktigt ösen. Oj, hoppsan. Och nyss var det jul och det är helt jävla super awesome. Det var en jävla bra jul faktiskt. Ni får jättegärna skriva i kommentarerna hur ni hade på julafton. Skriv vad ni gjorde, umgås ni med familjen eller var ni bara hemma och chilla lite som jag gjorde lite grann. Ja, jag var ju med familjen också. Under typ till klockan, ja, när jag kom hem. 11 på kvällen kom jag hem. Och sen satt och spelade lite, snackade lite vad vi fick julklapp till polarna. Såna saker. Ja, jag tänker göra så här, ja. Jag tänker döda den där jäveln. Bam. För varje spel jag lägger ut så får jag en sån här Violet någonting jag heter. Instruction begins. Eller så tycker jag att den här klassen som man kör, Gul'dan, Warlocken, det tycker jag är sämst av alla. Sen kommer Warlock tycker jag. Det är ganska bra faktiskt, den här attacken. Eller den här attacken, den här spellen heter det. Grizzly! Den här är bra som fan. Ge ett HP per, ja, spränga hur många är ute liksom. Ge alla ett HP. Riktigt nice kort faktiskt. Men jag tycker använda den här på han. Får jag en minion. Sen lägger jag ut den där, för också minion. Perfekt. Så attackerar jag den där. Perfekt. Jag tycker Hearthstone är så jävla roligt spel. Man blir beroende på en gång. Jag spenderar, ja, en hel del pengar på det här faktiskt. Kanske, ja, över 400 kronor kanske. Man kan köpa kort så man kan få typ, ja, rare saker och sånt skit. Som man får ett bättre deck, det är typ pay to win spel. Men man kan få grejerna gratis, allting gratis man får. Men det tar en jävla tid att få det bara. Oh, den där är bra. Den där är riktigt jävla bra. Den där gillas inte. Den måste jag få ut. Oh, nyx, ja. Fast jag lägger ut den här. Oh, nice. Tar vi den. Fan, jag har fått en där på ett. Fan också. Hmm.
Instruction begin. Så där gör vi. Ja då. Så här ska det se ut. Perfekt. Det känns som jag har vinsten framför mig, men det beror på vad han lägger ut liksom. Ja, det är 2 damage. Så, ja. Kommer jag självklart gå på den där, ja. Smart drag. Kommer han ta den, eller? Ja. Smart. Nu kan han göra så mycket mer. Om inte han vet Kevin här. Men det känns lite onödigt tycker jag. Han kan inte göra något mer i alla fall. Nästa runda ska lägga ut den och den tror jag. Då får jag en ganska strong... Ja, han gjorde sådär. Smart. Jag tror jag gör så här faktiskt. Jag lägger bara ut den där. Så tar jag den på den. Och sen den på den. Ja! Så jag ska se ut. Den här Ope. Som fan, fast den kan ge till han också. Det kan ju vara random liksom så här. Och bara, ja, ge till han liksom. Bara, nej. Typ ganska dåligt faktiskt. Tycker lite på animeringen här. Alltså, om du får ut alla de här blommorna utan att de andra kommer tillbaka då, det är bra alltså. Nej! Not good. Den är bra. Riktigt bra. Dock, han har inte så mycket kort kvar. Det är det. Det är som att jag har övertaget. Jag har ganska bra kort på mig. Inte till han nu, snälla. Ja! Ja, oh, till mig själv. Kunde jag ge ett han? Eller något sånt där. Men så har ju tant, så han kan inte dö den där. Klockan är 8 senare på morgonen. Pigg och glad. Nu kommer han destroya med en sån där som får HP tror jag. Den här. Han har säkert en till sån här, vet du. Eller sån här som gör 4 damage. Nej, silence. Okay. Ja, det var smart. Jag tänker spara till reserv om det händer någonting. Om han typ kommer i kapp kan man lägga ut den där. Så har jag en här också om han lägger ut ett jättebra monster. Jaså? Nej. Kan jag offra den där? Kan jag döda den? Tråkig han är. Jag tror jag ska attackera han med den. Så kör jag fullt ut kanske. 10, 13, 15, 16, 17, 18. Nej, jag vinner inte. Så jag så. Ja, då, det tyckte jag var bra om mig i alla fall. När jag livestreamade det typ för någon vecka sedan, då vet du, fick jag en sån här winstreak på 8 wins typ. Det var jävligt nice, tyckte jag i alla fall. Das Dingo, yeah. Undrar om man kan vinna nu. Nej. Sorry man. Thank you. Stack axel bara, thank you. Nej. Okej, det var jävligt smart. Jag vann. Jag vann kunde... Vänta, du står ju en egen va? Du står ju... Ja, en demon. Okej. Du kan inte lägga någon spells på den där. Ja. Okej, nu känner jag att jag ligger lite... under här, men jag tänker ändå inte... Jag lägger en secret. Så tänker jag göra... Sådär. Så gör jag... En där. Det här är ju helt meningslös av nu utan... Kan inte göra någonting när jag även... Jasså? Har du en kort lägga ut va? Har jag en secret här? Han kan förstöra. Drygt. Fast den är ju på 4 damage dock. Ingen av dem har... Ja! Boom!
Kom igen, och snälla alla tre nu. Oj, så har två HP. Kom igen. Yes. Nej. Sluta. Sådär ja. Jag tyckte jag var jävligt bra med. Äggsundan bara bam bam. Fast jag är lite seg nu. Jag är lite för snäll mot den känns som. För att jag har en här kvar. Såna skit. Jag har ju en här så. For the crusade! For the crusade! Ooh. Tänk att jag har lagt ut den här så jag kunde ta över den. Oh my god. You're fucking screwed, man. Det är så kul att lägga ut den. De bara, alltid inspekterar bara, åh, vad är det för kort? Och nyxa, oh my god. Det är en av mina kraftfullaste kort jag har på min deck. Eller av alla mina kort jag har, faktiskt. För jag äger sönder den. Vilken jävla noob. Okej, okay. Nu blir jag lite rädd. Vad kommer han göra? Jag har en secret, om man lägger en spell så är det klippt för. Nej, jag kan inte lägga ut något kort här. Vad är det där för något? Ja, jag vinner nu nästa runda då så. Well played. Ja, GGVP. Där vann jag. Jag gör så där. Så kan jag göra så där. Så kan jag göra så där. GGVP! Woohoo! Ja, ja, vad fan ska man säga, jag vann. Och glöm inte att kommentera, glöm inte att droppa en like om ni känner för det. Så hörs vi när vi ses i nästa video. Hej då!